Hej, då blir det William trollad del 5. Då ska jag också visa hur man gör. Eller nej, inte hur man gör, utan när det flyger en grej och en handduk. Jag ska bara hämta en bra handduk. Helt vanlig handduk. Ser ni? Det sticker iväg. Gör du det? Jag kanske visar hur man gör. Hoppas ni gillar det här videoklippet. Prenumerera gärna och gilla gärna och lämna en kommentar här nere i kommentarsfältet, så ses vi sen. Hejdå!